Johansson. Helsingborg. Helsingborg, min forna hemstad. Det är väldigt vackert här, lite molnigt, men som vi alltid säger, det spricker upp. Här har jag så resans årliga maskott. Som jag döpte Miljan. Han sitter fast i ett presentband. Han hade ett visitkort pålimmat på sig som är lite blött nu. Det var ju regnat nere i Halmstad. Resan fortsätter. Hur mår vi, Hansson? Jo, det har varit bra. Det har gått jävligt fort. Vi åkte i 05:20 år, så att det var lite rekordtidigt. Jag tror ju nästan att vi kommer åka tisdag om några år, för bögen är så jävla sugen på att åka tidigt. Ända 06:30, 06:00, men 05:20. Men och så står vi ändå och väntar här, men det är ju, bögen är ju lite sådär nervös av sig. Så att, men det har gått smidigt, det får vi säga. Vi får tacka våra sponsorer till resan. TC Biluthyrning, som alltså bjuder på bil, som är ett föredöme på alla olika slags plan här i svensk. Väldigt viktigt att knyta kontakter. Vi behöver inte ens dra någon story om någon småbarnsresa i år. Det känns ändå gött. Ja, förra året så fick jag alltså Roy rabatt på bilen, eftersom så att det var en skolklass som man skulle ner med till Tyskland för att besöka vissa kulturella inslag. Kan inte fimpan. Som ni ser här då, så finns det alltså ett hål från förra årets resa i Miljan. Om vi lyfter på tassarna här. Vi hade alltså han på dragkroken förra året och fick bränna upp ett hål i arslet på han. Tyvärr är inte Toyotan med dragkrok, så att Miljan får hänga i vindrutetorkan som ni ser här. Ja, snacks ombordstidning i Helsingborg.